Välkomna till ett nytt avsnitt av Dialektpodden som kommer att handla huvudsakligen om skånska och hur dialekter förändras över tid. Alltså det här kommer i stor del handla om utjämningen av, om man säger, talspråket i Skåne mot en mer riksspråksnära variant. Och deltagare i det här avsnittet är Martin Persson som ska kunna ta och introducera sig själv. Ja, det kan jag göra. Martin Persson heter jag. Jag föddes alltså i Blekinge, men min far var från Skåne. Sen, det man hör nu är alltså stockholmska i princip, för jag har bott nästan hela mitt liv. Men jag har det som någon slags andra språk, att jag kan snacka skånska också, men det är inte så många jag kan göra det med. Och tycker man är lite konstig när man snackar så här. Jag kan. Så jag lärde mig farmor och farfar när jag var liten. Och den här skånska bakgrunden har liksom gjort att mitt avhandlingsprojekt har kommit att handla om skånska. Två områden. Österlen som ligger i sydöstra Skåne och Göinge som ligger i nordöstra Skåne. Och jag har då undersökt vad som har hänt de senaste, vad kan det bli, 130 åren. Och då har jag specifikt tittat på uttalet av de här dialekterna, hur de då har närmat sig svenskan. Och ännu mer specifikt har jag tittat på vokalerna. Och jag skriver min avhandling på Stockholms universitet, men just nu bor jag i Finland, i Vanda, strax norr om Helsingfors. Och där har ni min bakgrund. Det finns mycket myter och mycket föreställningar om Skåne och skånska språkligt. En föreställning folk har är att man pratar inom citattecken danska i Skåne, och sen att de liksom under Sverigetiden, under 1700-1800-talet, liksom gick över till någon sorts standardsvenska liksom. Men det är ju en jättestor grov förenkling av vad som egentligen har hänt i Skåne, om man säger så. Liksom den här föreställningen av att det finns en skarp gräns mellan svenska och danska och sånt, det är ju inte så. I Norden är ju ett stort dialektområde där allting bara går över i allt annat, om man säger så. Mm, det är helt sant. Dialektkontinuum. Det är lite som när folk säger att katalanska är någon slags blandspråk mellan spanska och franska. De har inte riktigt förstått vad dialektgeografi är. Däremot är det ju sant att den moderna varieteten i Skåne, eller i stort sett hela Sverige, kan betraktas som en försvenskad version av vad man uttalade tidigare. Men det är en modern utveckling. Så på 1800-talet så var det liksom helt fel egentligen att tala om att det var någon form av danska som blivit svenska. Det är ju helt enkelt den dialekt som talats på platsen sedan alltid. Och det är viktigt att nämna här att när man tänker sig danska och svenska, då kan man säga att svenska är liksom folks bild av svenska, det bygger på språket i Mellansverige, kan man säga ungefär, och folks bild av danska bygger på själländska. För danska har ju också väldigt mycket dialektal variation. Jag menar, historiskt har det ju skillnaden mellan Jylland och Själland och Skåne och Blekinge varit ganska stor. Alltså redan i de medeltida källorna, redan i de äldsta handskrifterna, ser man ju stor skillnad mellan, om man säger, jyska och liksom östdanska eller skånska eller bornholmska eller blekinska och själländska. Men att det som skulle bli liksom det danska standardspråket utvecklades på Själland, om man säger så. Så det vi tänker oss som danska är ju liksom en form av danska helt enkelt. Och jyska kan vara ganska annorlunda från det som vi tänker oss som danska till exempel. Men alla de här är olika drag, som uttalsdrag och sånt som har förändrats över tid och så vidare. Och man kan väl grund och botten skilja mellan en mer nordskandinavisk utveckling som typiskt norsk-svensk och sen en mer sydskandinavisk utveckling som är mer typisk för Skåne-Danmark. Och Skåne kan ju ses som ett gränsområde mellan den där typiska sydskandinaviska danska utvecklingen och den mera centralskandinaviska utvecklingen i uttalet då, från fornspråket, om man säger så. För både svenska och danska var ju nästan identiska fram till ungefär 1200-1300-talet då. Alltså klassisk fornsvenska och äldre danska för samma tid är ju ungefär likadant språk, men sen har de gått olika vägar och de här liksom olika uttalsutvecklingarna har väl mötts lite grann i Skåne, kan man säga. Jo, och jag brukar
tänka på Skåne är ju så kallat A-mål. Det heter kasta och flaska. Precis som det gör i standardsvenska. Men på danska är det kast och flaske med det de kallar för infartusväckelse. Alltså man har försvagat vokalen i obetonat stavelse. Så där är ju Skåne så att säga svensk. Men om man tittar på konsonanterna, eller ja, strängt taget PTK, så har ju de i danskan, inklusive skånskan, övergått till BDG. Så det heter köpa kaga och ude, istället för köpa kaka ute. Och det är ju samma utveckling som har skett både i Danmark och i Skåne, även om danska utvecklingen oftast har gått längre. Så absolut kan man säga att Skåne är ett övergångsområde mellan svenskan och danskan. Så just skånskan, det närmaste vi kan komma till outjämnad skånsk, eller östdansk kan man säga så, eller liksom som är bevarad idag, det väl måste vara bornholmska, för de har väl fortfarande ganska mycket levande bornholmska än idag, som finns liksom, som inte är utjämnad på samma sätt som har skett i Skåne. Och det är viktigt att vi liksom tänker, vi måste ju liksom gå in på det här, att det som vi tänker oss när vi hör någon från Lund eller Malmö som pratar på radion, eller någon som pratar, vi tänker oss skånska idag, är ju väldigt kraftigt påverkat oss. Det är ju i grund och botten en uttalsvariant av standardspråket. Men man har inte, det är liksom väldigt, väldigt utjämnat där. Även om det uppfattas som ganska brett och skilt från uttalsnormen liksom, så är ändå liksom, som det vi kallar skånska i dagligt tal, är ju inte det historiska skånskan, om man säger så. Och den historiska skånskan som fanns, ja, men som liksom var folkmålet, om man säger så, eller talspråket i södra Sverige, Skåne då, om man säger så, under fram till början på 1900-talet, hade ju många drag som vi inte alls, som är, eller åtminstone stark tillbakagång i Skåne idag, som du säger, till exempel det här med leniseringen och, av prosiler mellan vokaler och sånt. Och det fanns även andra drag som fanns i skånska som är nästan helt utdörd idag. Ett bra exempel är att skånska var ett av de sista områden i Sverige där pluralböjning av verb fortfarande levde i talspråk, till exempel. Det kan nog stämma. Jag har tyvärr aldrig hört det själv i verkligheten. Jag tror det klarar sig lite längre upp i Göinge än det gjorde i Sydskåne. Min gamla farmor var född 1889 och jag har ingen minne av några pluralformer hos henne heller. Men levde nog, det fanns nog rätt. Ett annat drag som ingen levande människa har hört är, det finns en annan förmjukning i sydskånska, fisk har hetat fish. Och det här frågan, jag har faktiskt hört, många, hört uttal, alltså bäsk, alltså som malörtsbrännvin, har jag hört som bäsch, liksom spontant sådär, lite som något lokalt uttal bara, och det är ju samma utveckling där också. Jo, det borde ju vara samma. Ibland är det ju så att man plockar medvetet fram gamla, det är ju närmast ett lån från dialekten, kan man säga. Mm. Ungefär som vi stockholmare ibland kan säga eta, fast vi inte gör det egentligen. Vi vet att det har hetat så förr i tiden. Så jag kan tänka mig att det är så med beige också, som jag då inte själv har hört. Och på samma sätt är det med lök, heter på riktigt gammal skånska lög, men på lite modernare skånska så blir det lög, och sen på riktigt modern skånska är lök. Och jag frågade mina kusiner om de någonsin hade hört lög, men de förnekade att de ens hade hört lög, fast det är helt enkelt inte sant, de vill nog bara inte erkänna. Men så absolut har det har gått fort under 1900-talet. Sen har man ju ordformer som delas med danska, till exempel som uga, inte istället för alltså, med u istället för i, för att väcka helt enkelt. Och jo, det är typiskt sånt som mina släktingar säger, ja ja, det kommer från danskan, säger de. Och det är ju exempel på det du sa innan, att man uppfattar det som någon slags landspråk, men det är ju förstås, sanningen är att det heter uga även på, i Skåne. Det roliga är att en mer modern skånska då har blivit vika. Men den allra modernaste skånskan är vecka. Så man kan oftast, ibland kan man se liksom tre olika lager. Riktigt traditionell, halvtraditionell och helt utjämnad, eller vad man ska kalla den.
Det är ju vissa drag som fortfarande hänger kvar. Alltså ett bra exempel är att skånskan har ju ofta sammanfall mellan förkortat eller kort e med i. Him och vicka och it och så vidare. Det är ju väldigt utpräglat, men hur gammalt är det? Är någonting som har uppstått lite i modernare tid? Liksom för att i de flesta svensktalarna idag, förutom delar av Västsverige mest, så har ju kort e och ä ofta. Hemma och hemma har ju ofta sammanfallit för många idag, men i Skåne så sammanföljde det med i istället. Ja, alltså jag är personligen inte så jättebra på språkhistoria som går längre tillbaka i tiden. Jag har liksom koncentrerat mig på de senaste 150 åren, men just hem är lite spännande för på min dialekt, alltså Färshärad, Sjöbo i princip, så heter det hum. Och då antar jag att det har hetat him först och sen har det labialiserats till hum. Men de yngre skåningar, så min farmor kunde säga hum, men mina fastrar kan säga him, men mina kusiner säger hem. Så är det också den där tredelningen. It vet jag inte riktigt hur gammalt det är faktiskt, men det är en sån här målmärke, man ska säga. Man pratar ju fortfarande om Malmö if, men då är det ju för att man vet att det har hetat så. Det är nog inte någonting man egentligen spontant använder. Så man kan säga, om man ska liksom avrunda den här delen lite grann, då är det att det är inte så att skånskan, eller man säger Skånemålen, eller det var inte så att det låg så mycket närmare själländska än vad det låg liksom längre upp i Sverige. Det hade drag av bägge språken, om man säger så. Det var inte så att det var det liksom var ett övergångsområde. Det var inte så att det var någon sorts fördanskat svensk. Allting utgår ifrån en ganska enhetlig fornöstnordiska liksom i grund och botten. Som sagt, går man tillbaka till 1200-talet så är det inte så jättestora skillnader. En skånsk handskrift kanske hade oka, medan en mellansvensk handskrift hade vicka och sånt för vecka. Liksom. Det kunde vara lite olika ordformer och sånt, men i grunden var det samma språk som gått olika utvecklingar. Jag har till och med en bild här från en medeltida handskrift som är från 12, jag tror det är från 1300-talet. Här ser man ju redan dels en viss konservatism. Det här är ju då skånska, vilket egentligen ser inte ut som liksom tänker oss. Det ser ganska typiskt ut som vanlig fornsvenska liksom, eller fornesnordiska, men man ser redan här lite drag som att det är inte sättja utan sedja och så vidare, och vissa drag som är typiska börjar dyka upp här, men att det är ändå ganska enhetligt än så länge. Men man får tänka på att vid den här tiden, det här är ett A-mål, vid den här tiden så hade ju danskan väster om sundet redan slagit upp alla ändelser till schwa, till ett trycksvagt ö. Jag tänker, vi har ju ett språkprov här på jag tror en del som, om de har studerat på universitetet, har haft en sångbok med kår verksamhet och så vidare, som har ofta med en sångbok med olika nationsvisor och sånt, och då har man ju skånska nationens madavisa, och det tycker jag är kul, för det är ändå liksom ganska genuin lite äldre skånska som har väldigt många drag som är väldigt typiska för äldre skånska. Den där sjöng vi på, jag var tonåring, så min farfar fyllde 75 eller något. Så hade vi den här att sjunga. Jag kommer ihåg att jag frågade farfar, vad betyder lyng egentligen? Och det betyder folksamling. Men det här skulle kunna vara den dialekten som min farmor och farfar talade. Och här ser man ju ändå ganska många drag som typiska för äldre skånska, som både kan tolkas som sagt danska, svenska eller specifikt skånska. Och här har man ju till exempel Äda, bid, och här har man ju som sagt den här klusilsväckelsen helt enkelt. Man har också uralböjlab verb, sutto och så vidare. Pommo. Man har ju inte regn utan rein till exempel också. Man har en annan behandling av kort u. Man har inte utvecklat ett kort u på samma sätt som i Mellansverige. Kort u och kort o beter sig ganska annorlunda i Skåne jämfört med Mellansverige historiskt. Jo, jag kan läsa första versen om ni vill.
Vi har tygat vår sig för att äda en bid. Vi har ägget på tåg och på kärra. Och det farsing och ljunget, helsikets lugn, utav fina och torstiga herrar. Man noterar ju också att det inte är någon ärändelse i plural arr. Herrar och, ja, herrar var det. Och det är ju ett gammalt drag som är inte bara sydsvenskt utan går väl också upp i götamålen, va? Ett till drag som man ganska anmärkt som finns både i bornholmska och skånska är att långt N och L blir palataliserade. I alla fall i äldre språk. Så det är inte kvinna utan kvinna. Ja, just det. Det är sant. Ja, det är också ett intressant på gammal österlendialekt så är det kvinna med palatalt som du säger. Men i lite yngre så blir det kvinna. Och det överlevde ju bara Avelartia. Men sen det överlevde bara i någon generation och sen blev det ju kvinna med ja, dental nasal då, som i standardspråket. Jag gillar de där tillfälliga lösningarna som bara fanns i någon generation och sen vi kör väl. Så först tror jag att det var någon slags intern skånsk. Vi ska ju prata om min projekt senare, men i princip tror jag att det först var en intern skånsk utjämning. Men sen gick man liksom direkt på standardspråket i utjämningen så att säga. Det är ett drag som jag glömt bort att nämna som är väldigt typiskt för Sydskandinavien som nästan borta idag. Jag har faktiskt hört det, jag har ju pluggat i Skåne och jobbat i Skåne, bor just nu i Skåne. Jag flyttade till Östergötland i närtid, men och man kan fortfarande höra ibland, det är ju att gammalt frikativt G efter vokal om man säger så, eller mellan vokaler. Exakt, väg har vokaliserat. Ja, den också, just det. Ja. Det är att vokaliseringen av gammalt velar frikativa var genomförd i skånska som i danska. Danska har man ju väg och så vidare. Och sko, inte skog utan sko och just det. Så vidare. Ja, väg har jag hört. Faktum att min kusin använder för, ja, det är väl 10 år sedan nu, men jag har hört hon säger vaj. Sen och vine, den andra då. Regn och så vidare till exempel. Just det, vine. Ja. Sen, det är ju, men där är de ju kvar i alla fall. Men, eller, man kan ju jämföra det när det står mellan vokaler. Då faller det ju helt. Så fluga heter flu. I skånska madavisan här ser man ju fularna. Inte fåglarna. Det är också att det bara går upp i ett långt u helt enkelt. Mycket framför med korta vokaler som jag nämnde förut märker man ju av att det är liksom en delvis anpassning. Alltså till att man har inte riktigt kort u på samma sätt som i Mellansverige. Man har bara o eller a eller någonting. Och försöker liksom stoppa in det i ord för att få det att passa. Och då blir det de här som säger de här liksom blandformerna som uppstår i övergången till standardspråk. Mm. Man har inte buss utan har buss och sånt och byss och sydskånska, både väst, sydväst och sydöst hade fler vad heter det, neutraliseringar av korta vokaler än vad det var uppe i standardsvenskan. Så det blev, man blev tvungen att göra som du säger. Buss i sydöst, men buss i, vad blir det nu, Helsingborg till exempel. Ändå ganska snabb övergång skulle jag säga, har det varit. Och en liknelse man kan göra, det är väl möjligtvis med som i England, som i Skottland. Alltså man hade ju i Skottland pratade man i lågskotska som var ett eller finns fortfarande kvar, finns folk som fortfarande talar lågskotska som är en egen utveckling i fornengelska som har en nästan helt annan vokalutveckling framförallt. Man har ju inte alltså helt andra utfall av långa vokaler och sånt. Och det är ju många skämtar med skottar obegripliga. De pratar jättekonstig dialekt och det går inte att förstå vad de säger och allt det där. Det är ganska liknande relation mellan liksom Skåne och Mellansverige, man säger så. Och det som har hänt är att skottarna har ju lärt sig standardengelska med skotska språkljud. Jo, och det gick väl på 4 generationer eller något sånt där. Man får väl anta att landsortsbefolkningen på 1880-talet faktiskt pratade traditionell dialekt hela högen utan någon större svensk påverkan. Och sen, ja, vi fick ju allmän skolgång någon gång i mitten på 1800-talet. Det var väl förmodligen, hade väl en viss
intresse i sammanhanget. Jag tänkte du väl gått igenom ganska allmänt här om lite historiska bakgrunden och liksom hur man ska försöka reda ut lite olika begrepp, så jag tänker det om du ska gå in på lite detalj om just din avhandling och vad du har behandlat framförallt och vad du har gått in på. Ja, det ska jag gärna göra. Och alltså, utgångspunkten i avhandlingen är den är alltså inte speciellt språkhistoriskt, utan jag utgår från dialektbeskrivningar sådana som Åke Hansson och Areskog och Sjöstedt och Sven Benson. Och liksom jag litar på att okej, det var så här man snackade för 130 år sedan eller något. Sen har jag också förstås tittat, jag har lyssnat på gamla inspelningar och sånt där. Men utgångspunkten för min avhandling är alltså, vi kan säga, år 1900 ungefär. Hur lät skånskan år 1900 i Göinge och Österlen? Och sen har jag då gjort en egen analys av de här. Jag har liksom gjort en fonemanalys som kanske inte riktigt de andra hade gjort. Åke Hansson har en fonemanalys som jag ganska nära följer. Men klassiska dialoger pratar ju sällan om fonem, utan det kom ju in lite senare. Och sen jämför de här utgångspunkterna i 1900-talet med Svedia-inspelningarna. Svedia 2000, de gjordes ju då 1998 ungefär. Så jag vet ju inte riktigt hur de samlade in sitt material, men de har väl på något sätt försökt hitta folk som är någorlunda representativa för sina områden. Och då är det, då finns det inspelningar från Göinge och från Österlen. De heter, den som vill gå in och lyssna på dem, så heter Göinge, den heter Broby, och den i Österlen heter Löderup. Kan man höra lite hur det låter. Sen, vad har jag gjort då? Jo, jag har jag är en sån som tror på fonem. Inte alla fonologer som tror på fonem. Men ni har ju själva haft ett avsnitt om ö-fonemet. Ni kallar det inte för fonem, men allt ni sa där tyder ju på att ni betraktar det som ett fonem. Alltså ett abstrakt, självständigt ljudkategori. Och jag tror att det är så att det som har hänt i, som du var inne på lite nyss, är att när man har utjämnat dialekten, jag kallar det för dialekterosion, det som händer är att den moderna dialekten, eller regiolekten vad vi kallar det, den har samma fonemuppsättning som standardsvenskan. Och det är också samma distribution. Så det räcker inte att ha samma fonem, utan man ska ha fonemen på rätt ställe. Skånskan har ju till exempel både T och D, men de har så att säga fel fonem i ord som ud och ruda. Så där får man då liksom substituera och sätta in ett T där det ska vara. Däremot, så det är alltså en fonematisk anpassning som har skett. Däremot så är den fonetiska verkligheten, alltså ytrealiseringen, den är fortfarande fri, kan man säga. Så jag ska ta ett exempel. Om vi tar ett sydskånskt ord som ruda. Det heter alltså ruta på standardsvenska. Då skulle man kunna tänka sig olika utvecklingar av det här ruda. Man skulle kunna tänka sig att det blivit ruda. Men jag kan nog gå ed på att ingen skåning någonsin har sagt att de ska köpa en fönsterruda. Utan det som har blivit är ju ruta. Så det går uppenbarligen att psykologiskt uppfatta R och R som samma ljud, samma fonem. Då får det vara kvar. Och U och Ö, ja, det är väl också samma på något sätt. Och A och A är samma. Däremot T och D går inte att tolka som samma fonem. Så därför har skånskan bytt ut detta D mot ett T. Och då har man fått samma fonemuppsättning. Så ruta, det går då att på något sätt förhandla sig fram till att det psykologiskt har samma fonem som i standardsvenska. Det är ungefär min tanke. Jag tänker, för exempel är ju, som du sa tidigare, de palatala långa konsonanter, att de liksom passar inte in, de fanns ju inte i standardsvenska, eller finns inte i standardsvenska. Och då blir det, vad ska vi göra med det här ljudet? Men velar
nasal finns i standardsvenska. Och då kan det snappas upp liksom som ett substitut. Ja, men så, ja, det är nog helt... Avhandlingen handlar inte om konsonanter, men det tror jag nog att man kan tänka sig. Så kvinga, ja, nej, det låter ju inte så svenskt, men kvinga låter i alla fall svenskt. Kvinga kan väl vara kvar i någon generation, men det är ju fortfarande inte så att säga rätt. Så sista steget blir ju då att det heter kvinna. En detalj vi kan tillägga här är intressant, som kanske många inte vet om, är att skorranda är inte så jättegammalt i Skåne egentligen. Det fanns förmodligen inte vid den svenska erövringen, utan det kom nog senare. Och vad jag har förstått har det funnits dialekter utspritt i Skåne kring början, sent 1800-tal till 1900-tal, som fortfarande hade främre R. Så det är intressant att det blir ett... Längre fram har det blivit en identitetsmarkör med skarande R, när det egentligen inte var det från början, utan det har liksom fått en som en identitetsmarkör som är yngre än, om man säger, svenskning av Skåne. Man vill gärna markera sin egen art. Och om man nu av någon anledning inte får säga ud, utan blir ut, då passar väl de här är en rätt bra i att visa att man liksom har någon slags självständighet. Och diftongerna också. Alltså de här moderna diftongerna. Bil och hus och ula. De är väl ganska... Jag tror att de är från 1800-talet. Men de har man kunnat lyfta fram och kanske förstärkt i samband med att språket i sin helhet har blivit mer svenskt. Så har man liksom tillgripit sådana redskap, som du säger, för att markera sin särart. Det tror jag absolut. Det är liknande i Jag är Östgöte, och det är en väldigt liknande utveckling i Norrköping också. Att i äldre östgötska har man inte diftonger. Man har inte sekundära diftonger, men i Norrköping så har ju långa, höga vokaler framförallt, lite som i skånska. Hejd och bejd och liksom hus och nöj, alltså det är liksom en väldigt så lätthänt utveckling som har skett i Norrköping under knappt 100 år sedan, skulle jag säga. Det är jättenytt, det finns inte med i beskrivningar av äldre östgötska, och det är liksom spritt sig, det blir liksom en identitetsmarkör. Folk tänker sig östgötska, liksom tänker om att höga vokaler är diftongerade, och det är inte alls så. Hittar en beskrivning av östgötska från någon hembygdsförening, så är det inte alls med. Det är intressant att du sa där att det är höga vokaler, slutna då. Det är precis så det är i Göingen. I de slutna vokalerna så blir bil och hus och dö och ny. Där och i södra Skåne så är det alla långa vokaler som diftongeras. Och jag vill tillägga att det där du sa om att de inte finns i gamla uppteckningar. Jag har grävt väldigt mycket. Och de kan nämnas lite i förbifarten. Det kan stå någonting om svagt dissimulerad eller något. Och så kan det stå att det kan till och med stå att de inte är värda att anteckna. Men jag har alltså lyssnat på inspelningar av folk från 1880-talet. Nu är de ju gjorda lite senare. Men där har de diftonger, de här moderna. Men jag tror nog att det är sant att de kan ha förstärkts. Och i de här arbetar i Malmö och sådär, så man kan tänka sig att man har gått från ett i till ett ej och från ett o till ett eo, att man har förstärkt det här under tiden. Jag skulle säga att de faktiskt är från 1800-talet, de där. Nu, angående den tionde vokalen, lyssnarna kan förklara att det är den här o med tak då, med curl och curve. Den finns, eller fanns, i Göingen. I ord som pöpp till exempel. Hopp alltså. Det finns en söva, heter det förstås. Sova. Den har försvunnit. Så i modern skånska så kan det hända att långa A glider upp, så kabel kan heta köbel. Den är ju då orundad, men alltså den hamnar nästan på samma ställe som det gamla Ö. När det är lustigt att det kan bli sådana bieffekter. Man byter system så att det liknar svenska, men då blir det plötsligt öppet för nya utvecklingar. Så språkhistorien är ju inte död. Jag tycker det är intressant ämne vi är inne på nu, för att mycket brukar ju ofta handla om att vi pratar om att
någonstans runt år 1900 så bara dog allt ut och blev rikssvenska. Men det är ju, som jag säger för att göteborgska är ett jättebra exempel på en dialekt som utvecklas ganska nyligen egentligen. Och även lite norrköpingsdialekt och malmöitiska sånt. Så det hände ju alltid en, i alla fall framförallt under 1900-talet med urbaniseringen har det ju kommit utvecklas nya dialekter. Mycket dialektblandning och även språkljudglidningar och sånt helt enkelt. Men du hade två områden, så Sydskåne och Göinge var det va? Ja, just det. Ja, och de är ju helt Sydskåne, eller alltså Österlen då, det var ju i princip, det kunde jag ju. Men så när jag började lyssna på göingska, så det var ju nästan ett främmande språk. Det systemet var helt annorlunda. De har 11 vokalfonem. 14 om man räknar med diftongerna, alltså de gamla diftongerna. Medan Österlen har, det är 9 vokaler och sen är det, fast det är bara 7 när de är korta. Så de såg ju totalt olika ut. Det är väl att det fanns sekundära diftonger i skånska dialekter, men de var inte samma sekundära diftonger som skånska har idag. Vad jag har förstått så fanns det till exempel ett långt gammalt å hade blivit au i gammal skånska, men det, medan de här senare de rundade vokalerna som idag har ett främre inledande segment i liksom sydsvenskt riksspråk som beok och eus och sånt, eller beok som lite feutboll, och det är liksom att man har en börjar med ett, nästan ett ihaltig del i början på å och så vidare. De fanns inte förr, men däremot fanns det ju de här långa a, och idag är det ju ett gammalt kort a som är förlängt, alltså som är kauka, då är det där auditången finns i liksom modern skånska, men i gammal skånska var det ju gammalt långt å, alltså gammalt långt fornsvenskt a som hade den vokalen. Så det är ju, det fanns diftonger i äldre skånska, men de hade inte samma distribution. Nej, utan ja, de tre gamla är alltså å, e, å och så, det vill säga, trä blir taj, gå blir gau och sten blir stoin. De är alltså i norra Skåne och de går upp i Västergötland och Småland också. Men de är ju i princip borta. Och de ska ju då antas vara medeltida. Och det är väl ingen som egentligen har sagt någonting om det här nya lagret av bil och beok och de där. Men personligen så jag har hittat belägg för dem i alla fall sen. Alltså på uppteckningar från den äldsta är från 1883 tror jag. Så de fanns bara, det ordet hus då jag hittat. Och de verkar ha varit mer pigga på att markera sådana moderna diftonger i Göinge än nere i Österlen. I Österlen, med Sydskåne då, så skriver dialektologerna ibland att jo, de är lite svagt diftongerade, men det bryr oss inte om ungefär. Men det är sant. De diftongerna man hör nu har ingenting med de gamla diftongerna att göra. Och när vi säger de gamla så menar vi alltså de sekundära då. Det finns ju ännu äldre som du vet, de primära, men de finns ju inte alls. Alltså stein och dröjma och draum. Nu har jag ju sagt att dialektutjämning, erosion handlar om att få rätt fonem på rätt plats. Men jag brukar också, eftersom alla inte tror på fonem så måste jag liksom uttrycka på ett annat sätt. Så jag brukar kalla det för, på engelska, synchronic derivability. Alltså synkron härledbarhet. Det som har hänt med dialekterna är alltså att man kan utgå från vad någonting heter på standardsvenska. Och så kan man lista ut vad det heter i modern skånska utan att behöva ta historiska omvägar. I traditionell skånska så har det hetat sida, en hitta, så sitta och hitta. Och det går ju inte att förstå. Om sida, sitta heter sida, då kan man ju tro att hitta ska heta hida, men det gör det ju inte. Utan det beror ju på stavelsestruktur i fornskånskan som har gjort det där. Men dialekterosionen gör att vi får en, det går att lista ut. Man kan liksom chansa sig fram till vad någonting heter på olika skånska varieteter genom att utgå från standardsvenskan. Ett exempel på det här. På svenska heter det kol och tvål.
Och på österlen dialekt, traditionellt, så heter det hull och tvän. Men i Göinge så heter det hål och tvaun. Och det där går ju inte att lista ut från utifrån standardsvenskan. Men nu, 100 år senare, så heter det hål och tvål i österlen. Och det heter hull och tvål i Göinge. Påverkat det speciella å-uttalet, tror jag, påverkat Kristianstads stadsuttal. Så nu kan man alltså lista ut vad någonting heter i Skåne utan att behöva titta i en språkhistorisk avhandling. Och det är väl i princip, och det beror då enligt mig på, jag kallar det för synkronhärlighet. Det handlar alltså om att du måste ha rätt fonem uppsättning och du måste ha rätt fonem på rätt plats i varje ord. Det är ungefär det min avhandling handlar om. Och sen är då ytan fri. Man får diftongera hur mycket man vill. Man kan öka diftongeringen. Man har mer, säkert mer diftongering nu än för 100 år sedan, som vi har sagt. Och bakre R går, det får man också ha hur gärna som helst. Däremot så finns det ju då ytterligare, alltså i Malmö så har man ju nu börjat byta ut även de bakre R mot främre. Jag förstår, bland de yngre. Och i Lund så har det varit så. Men Lund är ju i princip inte språkhistoriskt. Det är väl Lund egentligen, det är ju en inflyttningsstad. Och det är någon slags koinisering som har skett där. Alltså en blandning av dialekter. Till skillnad från då i Österlen och Göinge så skulle jag inte kalla för en blandning, utan det är en ensidig påverkan. Lund är ju väldigt intressant för att det är näst, i princip fonologin är rakt igenom mellansvensk, men ordaxangen och ordbetoningen är skånsk. Mm. Och det som är märkligt med Lund är ju att de har kommit fram till alltså en ytfonologi som inte finns i resten av Sverige. När jag var där en gång och skulle checka in på hotell så frågade jag, är du som är Martin Persson? Och så säger man ju inte någonstans i hela Sverige. Det är ju Finland som man antingen har man bakre R eller så retrofitterar man i Sverige. Men i Finland så kan man ju ha R plus T. Och sen frågar man om jag ska betala kort eller kontant till exempel. Det lustiga var att sen frågade jag om vägen till någonstans. Det brus på. Så det här brus är ju ett skånskt drag. Så det fanns kvar. Och det är också en poäng jag gör i avhandlingen, att man kan tänka sig att fonologin och morfologin och lexikon, de behöver inte nödvändigtvis gå i takt med varandra. De går nog att betrakta som skilda utvecklingsvägar. Oftast så går de ungefär åt samma håll. Men man kan nog när som helst plocka upp ett skånskt dialektord. Men det är nog inte så sannolikt att man när som helst kan byta ut sina PTK mot BDG. Och det är nog samma sak i stockholmska. Vi säger inte längre näsan och läsa. Men vi kan plocka upp slangord när vi vill. Vi kan säga sjuken om näsan till exempel. Och vi kan säga krubba om äta. Men det är inte så sannolikt att vi plockar upp den gamla stockholmska fonologin. Intressant som du säger där, att man kan ha liksom ett som säger fonem, man har ett ramverk för språket, men sen hur det realiseras är en annan sak. Och det är ofta det som skiljer liksom riksspråksvarieteter runt om i landet, är att man har samma underliggande språksystem, om man säger så, med vokaler och så vidare, konsonanter, men att realiserandet och liksom uttalet är väldigt påverkat av lokala folkmål som ligger som ett substrat ungefär. Mm. Och det gäller ju R-ljud och det gäller ske-ljud och ja, det är väl främst om. Ja, L då också, eftersom tjockt L finns ju kvar, som ni har pratat om. Jag tänker att vi avrundar där lite grann och så kommer vi tillbaka med ett avsnitt längre fram. Nu kommer vi i fortsättningen fokusera mer på enskilda dialekter, som är just det där avsnittet, som skånska till exempel. Men vi får tacka Martin för hans deltagande, och vi får väl se hans avhandling längre fram när den är klar. Ja, det,
Det får vi hoppas som Gud vill. Tack så mycket för att jag fick vara med. Ja. Vi återkommer.